Tjenare, och vi är tillbaka med Amnesia, The Grey Eagle. Så det som faktiskt hände, det var att de är kvar där inne. Att han faktiskt inte slog sönder den. Och det är han. Alltså. Alltså, det är så mörkt också. Men det måste vara att... Varför går det inte att ta sin här än? On the rampage. Vänta. Kommer han inte? Den här kassan står bara när går lite. Jag vill stå på ett säkert ställe. Jag vet inte. Oh shit. Oh my god, let's get in there. Det är lugnt när han ses där. Vad som står i sina kört. Alltså. Ah, shit. Och det hjälper inte att dö. Så, vad ska man göra? Vann man? Så, oh my god. Kan man
klara det här, får vi se. Han står väl utanför och läker med någonting. Jag klarar det. Shit, oh my god. Kommentera om ni har sett något frustrerande eller där, vilket ni antagligen har. Det har jag med. Så att, förlåt om inte jag snackar det mycket där, för att jag var helt frustrerad. Oj, fungerar. Jag tänkte att det inte skulle fungera, så vi tror att gå till vart som gör saker. Kan jag stoppa den här? Hallå, får jag gå här? Jag går av nästa stopp. Nu ska vi se, jag går av nästa stopp. Jag kan inte röra mig. Men att den här positionen är en av de bästa jag har kört. Dock, jag ger ett minus på att det inte är en stor oil-kassen story, för att man får ingen oil i huvud taget. Det är asjobbigt. Boom! Försöka locka. Åh, råttor. Jag ska börja snacka lite mer om mina videos också, hade jag tänkt här. Den går öppna. Den går öppna. Ska vi gå in här. Gillar du... Eller så... Man får inte alls mycket saker i den här kastaren. Så typ ingenting. Man får bara inte oil, inga laddnum, inga... Kan man ta upp den här? Det är en spak. Man borde kunna... Stoppa in den sånt. Så det här stället för att fungera. Det är en missing cog. Ah. Sen att jag måste gå den där till cogwheels nu. Bra tinder. Tinderboxes. Det är ändå jättegeneröst om man har konstnärning. Så varför har jag kvar den här? Hur mörkt blir det då? Oh shit. Det är antagligen så här mörkt det ska vara eftersom man får någon oil. Yeah! Sorry, Gugwid. Men du ska få beslagen hela nätterna. Jag är lite mer gammal. Så. Vi ska kolla också, kan se någonting. Gugwid. Det är för... Jag börjar dö. Det här är för lite vatten för att lite vatten måste komma. Det behöver inte ens få vatten. Jag går in i ett senare i alla fall. Det är en arm där. Antar att man... Ska jag göra något med den? Nej, jag vet inte. Jag hoppas inte på att dö nu. The hand is always out of place. Men där stod någonting i handen där.
Kan inte just det så en del. Det är skit. Oh shit, vad är det här inne? Det är råttor. Jag tror att det var boots. Finns det någon här inne? Häng fast. Vilka poka snubbar. Rövhålet. Så jag ska bara sticka in den här lilla. Där in. Jag stängde. Vem var det? Säg inte att man är tvungen att gå tillbaka med Cogwillet och med sig han är. Vi väntar lite så. Jag dör och säger inte till. Varför? Jag hatar den här kastaren. Jag vet inte om den här försvinner eller? Det var lite försvann inte, va? Jag är dömd. Som har gjort den här kassastoryn. Jag har lust att mörda honom just nu. Oh my god. Vad läskigt det här. Oh shit, den här inte. Den här episoden blir nog läskigare än den andra. Den förra. Oh shit. Jag kommer nog göra någon repris på det sen, om det där var Justin som kom in vid vattnet eller om det var Rand. Jag såg inte det. It seems to be missing cargoes. Inte längre. Jag tror man kunde dö. Which? Ska man bränna någonting här? Thank you.
Nästa fråga, vad ska man göra nu? Här sista. Oil. En enda timme. Nej, vi hade ju mer att forska. Säg inte att det är den snubben. Ni kommer ihåg honom, va? Det var typ en liten snubbe som satt ner typ. Den var full av insikten. Man måste kunna hitta någonting här. Och just det går att tända på den här. Nu blir det så att jag inte snackar än. Det är bara för att jag blir så fokuserad på spelet. Det jobbiga är att det finns aldrig någonstans att gå. På den här kastrullen. Alltid. Man sitter alltid fast. Jag vet inte var man ska någonstans. Nu när jag placerat den här, jag behöver en spak. Den här, men jag kan inte lyfta den. Behöver jag bränna någonting? Jag behöver bränna. Det är en arm. Vad är det som låter? Det är den där. Jag mår riktigt bra. Hur mår du då? Jag mår toppen! Släng dig inte längre! Det är ingen fara. Det kan inte brännas. Det kan bara stekas hur mycket som helst. Nej, jag har inte! Jo, det tänker jag. Då. Okej, vad finns det mer att göra? Så öppnar en kista som är öppnad. Det finns att gå runt ett hörn. Det finns att hitta en spak. Det finns att... När kan man åka den här igen? Vi går bort här bort igen då. Här är inbiten. Det enda som hände här var ju att man blev helt frustrerad. Äntligen får man någonting man kan leva med. Vad är det? Tartus. Kan man se någonting här? Alla vins lampa. Oh, snygg breakdance. Tacka, jag är Armis. What? After du är Armis? Ja, du får glömma mig i alla fall. Ah, sluta spotta mitt face. Kan jag ta den här spoken tro? Sluta. Nej! Är
Kan du sluta med det där? Döda de här. Vad gör du med mig? Jag tänkte grilla det så snabbt som möjligt. Vad har vi här då? Det är ingenting där. Ingenting här. Vi kommer med. Jag ska se. Wow! Där kom den lite. Sådär, ja. Ska man kanske grilla en sten? Kan man... Lampstånd där. Okej. Ah. Din din din. Din din din. Hallå! Har du hittat något speciellt? Nej, jag hittar faktiskt ingenting. Okej. Lampa fan. Okej, jag ska. Breakdance. Breakdance. Åh, snygg breakdance. Tack! Jag lärde mig hemma. Åh nej! Grilla mig inte! Kan man... Det fungerar. Nej, det gör inte. Wow. Tjenare. Och... Det var som jag gjorde innan, fast det verkar inte fungera för mig. Vi går bort och kollar. Yes. Yes. Äntligen. En spark. Nej, du vill inte sitta där. Du vill sitta där. En fråga, vad är det där? Get the hiss to work again. Jag vet. Fuck. Är den här? Här är någon till Starfield Center. Ska jag vara här? Inte jag går tillbaka. Vad är det här för ställe?
Man skulle inte ner här. Jag kunde gå in till tystnaden. Det ser ut som det jag gick upp. Det är antagligen meningen att man ska ner hit. Men vad finns här då? Brickor. Varför hoppar jag ner hit? Jag tänkte loot. Känner inte jag igen det här typ första? What? A wooden bucket filled with sticky tar. Vad ska man med det till? Vad ska man med det till? Men det låter kul. Nu, i slutet. Eller kanske det är slutet. I sådana fall är det här sista episoden. Vilket jag är riktigt ledsen för. För den här kassastorien var ju... rolig. Jävlar, det är inte. Helt efter det. Det är efter ingenting. Måste få den att sluta spruta nu, eller? Kan man sticka sig? Nej. Alltså... Det finns ingenstans att gömma sig. You are there. Hello, monster. Kom hit då. Jag var spik. Jag var inte feg än. Han är blyg. Det lät som ett pop-ljud. Varför hoppar jag ner här så att inte gick där det första rätt? Vad hjälpte det där? Det låter som att man är kvar för mig. Vad är det där för snubbe? Spring, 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 spring.
Yeah. Shit. Jag går in i ett försök. Shit, så var rädd jag blev. Varför gick jag ner i den här håren? Varför gick jag inte till Grey Eagles den? Vänta, det kan inte sluta sådär. Med. What? Oh shit. You, yes, you. I'm just talking to you. Jag kan inte till Grey Eagles eller? Ska man med en bonsa till? Kanske sticker den, säger den någonting? A surgeon so used to amputation. Så jag ska alltid göra någonting för att komma ut. Komma ut så ska jag... Kan man... Oh. Acrobatics. Acrobatics. Yay! I rimmed. Like a boss. My bones off me. I didn't even ampute. Oh! Den som han inte var så generös av sin ge, när han bara ger eller så har man ingen lön till. Känner du att få göra den där? Nej, det fick jag inte. Det är så grej. Och det är nytt. Men det gör jag inte. Men den är din hit va? De hade mina saker i. This is my stuff. I'm getting it back. I saw a crate hanging in the roof. Maybe there is something there. Must somehow knock it down. Shit, vilken hård låda. Så hur ska man få den där? Okay.
Så, vi får ta av oss det här. Men tack för att ni har kollat och subscribat för att få mer av dessa korta videos. Nej, men de är ganska långa. Men så syns vi i nästa video. Hej då!